Min farfar han hade en pacemaker. Och varenda gång han hostade så skiftade tvn kanal. Ingen fattar varför. Man kunde se honom sitta och bläddra igenom en hel kvälls tv-utbud. Farfar finns tyvärr inte bland oss längre. Han hade benprotes, så han omkom i en tragisk bungee jump-olycka. Och det såg så jävla dumt ut. Liksom efter han hade slagit i backen, det där ensamma benet som studsar upp och ner liksom boing boing boing. Men han var väldigt aktiv ända fram till slutet. Han tyckte om att lära sig saker. Han studerade engelska. Och det gjorde han genom att han såg på engelska filmer otextade. Jag menar, det var ju okej så länge han såg såna här gamla fina klassiska kostymdramer och sånt. Men så började han se på en massa så här Spike Lee och Quentin Tarantino-filmer och så. Det är helt fel. Man kom hem liksom och sa: "Hej farfar, är farmor hemma?" "Yo, bitch! Get your fat fucking ass down here now! Say what again? Say what just one more goddamn time? I dare you! I double dare you, motherfucker!"